Om du liksom funderar ibland på så här, men vad vill man ha hos en tjej? Förutom stora papper och det där då, så är det ju ett krav är ju att en käring som inte kan backa med släp, det är inget att ha. Hej! Hej! Nu är jag äntligen hemma från det här jävla YouTube-racet. Så nu ska vi ta en dag och bara ta det lugnt. Åka och bada? Ja. Åka och bada och åka lite vattenskoter. Men ni får följa med. Jag har köpt en flyttvast till Petra och en ring, så nu ska vi ut och åka ring. Yeah! Det är så tanka också, det glömde vi. Ja. Men det kan jag göra med att du pumpar här. Nu har vi en ring. Petra vågar inte åka hon. Jo. Du kommer ju köra hela galet nu. Nej, jag kör lugnt. Jag kör dig. Vri på lite! Du kör alldeles för sakta! Ja, det händer ingenting! Dra på här till smärtan! Jävlar, ska han på det? Om jag dör, så vad ska jag säga då? Om jag dör, då ska det stå så här på min gravsten. Festen är slut, nu kan ni gå hem. Eller hur? Mm. Festen är slut, nu kan ni gå hem. Okej? Okay? Fixar ni det eller? Det mesta tyder på att borgen användes under en kort period. Eftersom Saxholmen inte finns omnämnd i några samtida källor. Men klart är att ett så omfattande... Är det något speciellt på den här ön eller? Ja, den är jävligt speciell. Bra. Vi ska käka lunch här nu. Ja. Petra har köpt med sig törsk. Törsk och remoulade-sås. Remoulade-sås naturreservat. Saxholm. Välkommen till ön Saxholmen. En del av Värmlands skärgårdens naturreservat. Här pågår ett utvecklingsprojekt med sådana här. Okej. Okay. Ja, men fan vad nice. Vad det steker på gött då. Ja.
Ja! Varför ska vi gå åt det här hållet? Vi käkar först, sen går vi en city sighing. Vad är det säger? Dansa där och då. Den låda. Den där låda, den sa där och då. Åh, det sticker på gött då. Nu måste vi akta oss för myror. Jag ser inte en enda myra. Upp med käket. Öppna för att se käket. Fjäsk. Nice. Där nere ligger vattenskotern. Och guppar. Petra ska åka ring sen, har hon lovat. Där är ju myrstackarna, kolla Petra. Det är de där vi inte ska kliva i. Vad ska du ha för att dra ner trosorna och sätta det där i? Fy fan. Vad får du, vad ska du ha? Vad får du för det? Vad får du för det tror du? Ska du ha? Vad jag ska ha? Sätta det där, dra ner. I pengar. Ja, eller vad du vill ha liksom. 10 000 säger jag att. 10 000? Ja. Hur länge sitter du? Länge nog. 2 minuter. 2 minuter? 5 minuter. 5 minuter? Med bar röv. Ja, men alltså, det spelar ingen roll om jag sitter i 10 sekunder eller 5 minuter. Det kommer inte bli någon skillnad. Jo, du sitter 5 minuter. Då kommer det vara hela kroppen på mig. Ja. Nej, det skulle jag aldrig göra för 5 000, 10 000 spänn. Eller vad vi sa. Jag glömmer vad vi sa. Jo. Nu går vi och gör ett city sighing på berget. Ja. Kom. Kör med mat. Du är jättemätt så du behöver inte träna. Men ge mig mamma. Nu stänger vi här. Fan. Jag får svälta, ja. Det är en myror i myrstacken. Oj du, de är inne Petra. De söver nog. Det är för varmt, vet du. Är det för varmt? Ja, de har gått in. Det är väl för fan inte för varmt för en myra? Det är väl klart så fan det är för varmt för en myra, annars hade de varit ute och jobba. Men de är ju det, de är ju här typ. Titta, här kommer det där något. Ja men han jobbar med skiffa tror jag. Kom nu! Ja, då. Han har varit lite lugn. Han är tillbaka på jobbet nu. Ja. Här är någon som skete. Nej. Jag undrar, hur har myrorna kommit hit? Ja, eftersom jag är man så kan jag svara på allting. De flög hit. Jo, de har vingar, flygmyror. De flög hit och byggde bo här. Skit det nu, här är någon som har skete. Det trädde är att myrorna tror att den här ön är för nära. Jag gillar inte när du är så nära. Myrorna tror att det här är hela världen. De bara knallar runt och bara, fan stor världen är så sjukt ändå när man tänker på det. Och så är det bara en liten pytteliten ö i Krillehörla. Ja. Oj, det är någon jävla forntidsfästningsgrej här. Kör du det, Petra? Ja, du. Eller kör du bara någon som har byggt ett hus en gång i tiden? Borgen. Oj, det har varit en borg här. Jaha. Torn Tower. Oj, de har hittat guldringer och grejer här som är stengamla. De har haft en grej här. Som var 20 meter högt. Har du en grop där uppe? Står det så? Har du sagt det? Vad fan är det här? Ha. Krillehörla är rätt fint ändå. Ja. Oj, trollsländ. Visst är trollsländ det bara lever i en dag? Ja. Vet du varför? Vilket öde att bli en trollsländ. Vet du varför de bara lever i en dag? Och sen tappar de svansen eller vad? Nej, det är ödlor det. Ja, men det är så att de tappar huvudet typ, ja, eller någonting. Tappar någonting. Hoppet kanske. Ja, det har jag gjort om jag levde en dag. Jävla trollsländer överallt ju. Ja. Små helikopetrar. Sjukt att alla de här har fötts idag. Är det verkligen så? Fan vad det steker på. Jävla fint det var här. Så spelar en låt på magen nu. Hur länge levde de? Det
Det är en myt att sländor lever bara en dag. Fan, pörsö. Nu går vi ner. En trollslända kan leva i flera månader från äggstadiet till stället. Ja, men jag skiter väl i ägget så länge han flyger. De flyger bara en dag alltså. Verkar så. Ja, exakt. Nu går vi hem. Det känns som vi är i en djungel nu. Petra är lite orolig att hon ska bli skitnöd. Det är i skogen nu när hon drar ner papper med sig. Ja. Vad gör du då? Ska jag här då? Nej, vi sågar ett hål här så att folk kan gå igenom. Ska inte bara ta bort stubben? Nej. Nej, nej. Stubben säger jag, vad heter det? Stocken. Mysigt. Ja, här går vi igen. Det är myror som har fixat den här. Myror som håller på. Vi såg en trapp här borta. Vi såg en trapp här borta och det var fullt med myror på den. En liten trätrapp. Vi kom på att det är ju, de håller på att renovera den. Och tydligen är det min farbror som är myrdrottningen. Ja. För att de pratar precis som han. Då sa kliv in ner, fan jag ska bara må med, jobba med. Det är så jävla sjukt. Världen är bra liten ändå. Ja. Då åker vi. Backar du eller? Här har vi en massa grus som vi ska göra om tomten här. Vi håller på med så mycket grejer samtidigt så att det tar väldigt lång tid allting. Om du liksom funderar ibland på så här, vad vill man ha hos en tjej förutom stora patter och det där då? Så är det ju, ett krav är ju att en käring som inte kan backa med släp, det är inget att ha. Jag sa precis det att käringar som inte kan backa med släp, det är inget att ha. Nej, så är det. Så är det med det. Hej! Hej du Kajsa! Hej! Är du god? Är du glad att vi kom hem? Hej Kajsa! Hej barnen! Hej barn! Kan du säga någonting om vad du tyckte om helgen liksom? Den var klockren. Skitkul att köra. Bra stämning, skönt gäng, allt var jättekul. Jag vill göra det igen. Säg någonting mer, måste du ha något mer att säga? Men allting var ju kanon, det var toppväder, roliga människor, skitkul att köra race, värsta jävla adrenalinen. Ja, skit ändå, filma mig ska jag berätta. Originalet YouTube-racet kommer att bli ett årligt event. Ja, det här vill ni inte missa. Har ni missat det här så får ni gå ut på YouTube och kolla på alla. Nej, det har ni inte missat. Det går inte att ha missat det här. Hela YouTube pratar om det här just nu. Så att jag har en jävligt god känsla i kroppen. Men du, vad tycker du om YouTube-racet som var då? Blir du brygg nu? Förbannat gött, kan du säga så? Förbannat gött. Ja. Och du då? Det var förbannat gött. Det var förbannat gött och det här är också förbannat gött. Jag vet inte. Jag är fortfarande trött och sleten. Håll i här, jag måste. Den är så tung här i kameran. Men jag ska prata först här. Ja, du säger först. Förbannat gött. Ja, nej, men så får man bara säga en gång. Nej, men jag är fortfarande jättetrött och jättesleten.
Så det blir inte mycket surr i den här videon. Och maten kommer snart. Men du måste vara lite tyst nu när jag pratar. Kycklingspett. Oj, oj, oj. Det börjar rinna i mun på mig nu. Kanon. En soppa också ska vi ha, va? Och en till sån här tar vi med. Jag gillar ju räkor, ja. Alltså såna här jätteräkor. Jag beställer alltid den här nummer 76. Det är räkor i barbecuesås. Och sen beställer jag in en het räksoppa till förrätt. Och det gör jag jämt samma hela tiden. Och min jävlar, det rinner i mun på mig. Jag är görhungrig. Jag får svälja hela tiden för att inte spötta och skura i golvet. Ska du ha riser också? Jag beställer den här, ja. Ska du ha riser? Jag ska ha ris. Mm, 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 mm. Och nej, men i år, va, så var ju YouTube-racet en det är en väldigt stor satsning. Det har kostat väldigt mycket pengar och ja, man får inte tillbaka så mycket. Nu ringer det från Polen. Jonas. Hej. Ja. Yeah. The key is in the watering can on the stairs. Okay, yeah. Okay, great. All good. Yeah, thank you. Bye. Bye. Det var Airbnb. Hyr ut lite lägenheter och skit, vet du. Så att de ska ju ha lägenhet här nu. Vart var han någonstans? Jo, det var dyrt, ja. YouTube-reset. Det är en stor satsning, men det skiter vi i. Det viktigaste i år nu var att alla var nöjda, att alla hade kul. Och det blev verkligen en succé. Alla hade askul. Nästa år, då gör vi allt det här ännu större, ännu bättre. Helt sinnessjukt. Så är det några företag som är intresserade av att vara med och sponsra det här eventet, så är det bara att höra av sig på kontakt@jonaslivros.com. Och är det någon som vill vara med att delta, tävla eller vara publik, så är det bara att gå ut på hemsidan youtuberacer.se. Vad fan var det du skulle säga nu då, Petra? Jag filmar dig då. Jo, jag tänkte säga att på riktigt, det var bland den bästa, alltså roligaste dagen i mitt liv. Det var så sjukt kul. Var det? Ja, och det hörde jag att fler av dem sa som var där. Ja, jättemånga sa jag. Ja. Nej, men summering. För många var det den roligaste dagen i deras liv. Och det var det jag sa från början. Mm. Mitt mål är att de som är med, att det ska bli den roligaste dagen, eller en av de roligaste dagarna i deras liv. Och jag tror vi lyckades med det. Så ja, summering, vi är skitnöjda. Kunde inte bli bättre. Håll utkik på youtuberacer.se för Winter Edition. Ni får ha det så jävla bra. Så hörs vi. Vi ses i nästa video. Ha det bra, hej! Hej då!